Ja! Nu har det kommit. Vinylen är här. Vinylen är här. Ska vi se här. Här har vi en låda. Hej, 101 LP. Nu, mina damer och herrar, häng med. Så går vi och lyssnar. Jajamensan. Här ligger den då. Inplastar. Vi ser här. Väldigt fin. Vänder vi på den. Inplastar. Så här ser den ut. I verkligheten då. Vi kan lägga den på golvet istället. Så här fint blir det. Jag filmar. Måste ju dokumentera den här fantastiska. Very nice, very nice. Titlarna. Visst det du. Ja, mina damer och herrar. Das war alles.